VSK Fotboll presenterar säsongens andra värvning. Mikael Gustafsson från Köping är klar för Grönvitt. Först och främst välkommen. Tack så mycket. Hur är känslan nu när allting är klart? Det känns mycket bra. Det känns trevligt att vara här. Det är en bra klubb. Trevligt att testa högre. Utveckla gärna lite. Det verkar som att du har haft ett sug att komma hit. Ja, jag har hört mycket gott om klubben och det är bästa klubben här som jag vet i alla fall. Så varför blir det VSK Fotboll och Division 1 nu efter några säsonger i trean? Nej, man vill testa på högre. Första eller en huvudanledning. Så man skulle kunna härva runt i trean ett år till, men det känns bra med Division 1. Du har provspelat en tid här och sen även du har tränat här några veckor. Hur har det fungerat tycker du? Det har gått bra. Jag kom in i det lite mer och mer hela tiden. Hoppas kunna prestera ännu bättre. Och laget i övrigt, vad är ditt intryck? Det är ett skönt lag. Alla är jävligt trevliga och jävligt duktiga framförallt. Vad är det någonting som har slagit dig speciellt med spelet här i VSK Fotboll? Tempot framförallt. Det var lite halvklurigt att komma in i början, men man kommer in bättre och bättre. Vad vet du om VSK Fotboll sedan tidigare då? Du har ju spelat tillsammans med Dennis Borskajlo som har spelat här i Grönvitt. Dennis har pratat väldigt gott om VSK och han blev lite skadad här, men han har sagt att VSK är en jävligt bra klubb och han tyckte att jag skulle testa på. Men det är kul att det har gått bra också. Vad hoppas du kunna tillföra Grönvitt då, offensivt? Ja, lite kassar. Lite mål. Helt enkelt. Någonting annat? Nej, jag gör lite mål, presterar lite. Något man har slagits av under träningarna är ditt driv i ditt spel. Och liksom, men vi vet ju att du har ett temperament på planen också. Kan du berätta lite om det? Nej, jag drar på mig rätt mycket varningar, men jag kommer nog skärpa mig med det. Det blir nog bättre. Men hur syns det på ett positivt sätt när du spelar boll? Jag gillar att trycka till lite i tacklingarna och jag tycker det är positivt. Man kan få igång andra på det viset. Och hur ser du då på att få chansen här i Grönvitt eller en elitsatsning? Vad har du för mål? Jag gör en bra säsong framförallt. Försöka ta en startplats och sen utgå därifrån. Och nu står vi här vid din nya hemmaplan Swedbank Park. Vilka är dina första intryck? Fin. Stort. Annat att spela mot eller hemma i Köping? Ja, nej, det är en fin arena. Det ska bli kul att spela på. Jag spelade lite innan, men det ska bli kul att få spela. Alltid spela här. Det är en bra plan.